Alma Archer. Skulle du våga möta den store spelkungen Sankoni i en match, va? Vadå, va? Va? Ah, det är klart jag vågar. Han är väl ingen mes, eller? Jag måste kyla nu. Sen spelade jag bort mina bröder och fru. Och till sist spelade jag bort mig själv. Damm som man ska akta sig för. En mycket farlig damm. Vad är det för farligt med den då? Oj, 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 vad det ryker! Varför detta väldiga eldande? Vad håller folk på med? Det är de stora eldritualerna. Man vill hedra eldens gud, Agni. Men kära någon, vad är det för oväsen? Är det min tredje bror? Måhända. Nej, vänta nu, jag är så gammal och tankspridd. Jag menar min tredje son förstås. Jag minns att det är brorsan Bagong som har fått eld i håret. Men oj, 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 då måste vi hjälpa honom att släcka elden, vet jag. Nej, han säger att jag får inte hjälpa honom. Man måste lyda eldens gud, säger han. Oj! Nu kommer han! Det tira, tira bara! När som helst kommer han! Oj, vad är fin i håret! Men man måste lyda eldgriden! Men, kära någon, snälla nu vänta, lyssna här. Eldguden är ju bara en del av den allsmäktige vars gåvor vi
för hedra. Elden har vi fått för den ska värma oss och vår mat. Kan någon säga förresten vilken är bland de värdefullaste gåvorna som vi har fått? Jag vet! Vatten! Nu hoppar jag i dammen! Plask! Vilken dummer! Jag vet gåvans namn, ja. Det är alltså ädelstenar förstås. Smaragder, rubiner och safirer och guld också för den delen. Och så godis. Godis är i alla fall godast. Ni kan ni pojkar. Kan ni så gå och hämtar, så tar vi reda på var gången någonstans.